Han ramler ner. Nej. Jag med. Han fucking köttade mig. Han är vid mig. Han är vid mig. På mig, typ min kropp. Två pers. Två pers var på min kropp där. Fan. Jag tror de pushar ner Mattias. Mot dig där gjorde jag något, man bara vet. Uff, jag har kött. Eller var det, ja det var det ett annat team då. Fan asså, alltså, jag kommer död dir. Han tog alla hans grejer med. Där är fan man då. Ja, jag ser. Jag håller på med där. Han gått upp här på baksidan. Ja, de är precis så. Fuck, vi står i den låga punkten, jag gillar inte den. What the fuck? Fuck. Skjut ner honom alltså. Okay. Det är nu bara den skålen kvar, de är där. Ja. Jag tar dem med två pasta. Var i alla fall när de dödar mig. Oh. Där kommer nice. Till. Oh. Akta. Nice. Oj. Pro plays. Snyggt Jocke. Snyggt. Nice.
träff på han, ja. En till träff, tack! Ball pushen. Det är en till längst till höger, tyckte jag såg ett huvud hoppa upp. Mm. Nej, knockad, det var han kvar. Han var knockad? Jocke knockar väl en, eller? Ja, en knockad. Han dödade, dödade jag ju. Här var det inte. Ja, oh, nu skjuter jag sönder dit. Du som sköt. Ja. Den var redan på väg när vi byggde. Där. Wow, det är två. Jag tror fan det bara var en kvar. Det knockar bara en. Okej, så det är en snubbe kvar ändå. Men han är sol, så han är inte här. Sitter en buske och kollar på. Mm. Ja, där hade han skybase ovanför. Nope. Sitter väl in i huset. Nere i källaren. Spräng skiten om du har. Ja, där han byggde. Andra början. Andra huset, andra början. Där är jag. Eller? Nej, han var ute och sprang. Han var ute, okej. Okay. Vi bara, där igen, så nope. Ingent Johnson. Jag vann med 0 kills, gött. You motherfucker trying to shoot my bush away, huh? Han ser ju på ressa där nu. Jag ska också bomba dem nu. Jag tämtar! De är inte med varandra för det var någon som blev sprängd. Finn är en chans att kravla. Det är det är de som är framför oss. De är utanför också. Oh, att inte han tog damage av den där alltså. Oh, han är så jävla skadad den snubben. Det är sista där, det är sista. Mm. Två mot en. Sådär. Jocke vann the game. Oj. 9 kills. What? God damn. Det är record, eller? Alltså jag har nog 2 kills hela kvällen. Och den ena är accidental kill.